Vi har 12 av 14 flygplan tillgängliga. Ett maskin är på service och vi förlorade tyvärr en maskin i förra uppdraget. Som vi inte har fått ersatt. Vi har bekämpat 3 olika markmål. Och vi fick, om jag minns rätt, 3 kills på air-to-air kills för uppdraget. Något vi förhoppningsvis kommer att ha förbättrat ikväll. Även om vi inte är en jaktdivision så är det alltid skönt att köra in your face på de stroppiga drakenpiloterna när de ska skryta lite. Mm. Situationen ser ut som följande. Vi har väl lyckats bromsa upp fiendens framryckning bättre än väntat. Särskilt bättre än vad fienden hade väntat. De hade väl väntat sig en promenadseger. Men tack vare bra underrättelsetjänst så var vi förberedda och hade mobiliserat och frambaserat. För vår egen del så var det ett mycket lyckat uppdrag förra veckan där vi stoppade fienden helt att ta sig över floden och ta Batumi. Så Batumi är helt återtaget och fienden är bortdriven men står på andra sidan stranden och med bland annat artilleri. I öster är läget lite sämre. Vi har retirerat och tappat stora delar av Tbilisi. Flygfälten är idag i fiendens händer. Och under natten så har fienden kört en luftbro mot de flygfältet. Främst Tbilisis internationella flygplats eftersom den är stor nog att kunna ta väldigt mycket transportflyg. Ja, så att för att kunna liksom få fram trupp och konsolidera sina erövringar. Så här ser det situationen ut på kartan. Som ni ser i söder där har de inte lyckats så mycket. Medan i öster så har de börjat, så är det hårda gatustrider i centrala Tbilisi. Medan halvan med flygfälten är helt erövrad av fienden. Och vårt primära uppdrag idag är alltså Tbilisi internationella flygplats. Där vi ska bomba flygplanen som står på marken och all frakt och sånt som finns i anslutning till området. Och slå ut terminalbyggnaderna. Vi misstänker att de används som bland annat förläggning och används som bas för operation och logistik och sånt. Vi kommer koordinera anfallet i tid med Cesar Blå som kommer att anfalla Vasiani i närheten. På så sätt, så att säga, med ett massanfall maximera fiendens, att saturera fiendens möjlighet till försvar. Vi tror inte de har lyckats få fram någonting tyngre än lätt luftvärn. Handburet och automatkanoner. Men det finns jakteskort i närheten som skyddar de fientliga transportflygen. Därför har vi fått 2 stycken fyrgrupper från Martin Blå till vårt understöd. Det sekundära uppdraget är att skjuta ner eventuella transportflygplan i luften kring Tbilisi. Och hotet var ju samma som innan. Och vi har samma understöd som innan. Plus att när vi är klara med vårt uppdrag så är också Cesar Blå klara med sitt uppdrag. Så att de kan också finnas i området. Så Viggen liknande miggar är möjligen viggar. För att kunna ladda om och upprepa jaktinsatsen fort så finns det en vägbas i närheten med referensnummer 9024. Och för er som kanske tycker lite svårt att landa på vägbas, den är väldigt smal, så finns det en reservbas på Kutaisi med referens 9023. Vägbasen kan inte ta mer än kanske max 4 flygplan åt gången. Så att antingen så tar man reservbasen eller också väntar man på sin tur om det är fullt.
Vi flyger från, startar från Senaki och flyger rotevis. Och färdvägen går som sådan att vi flyger nästan rakt österut från Senaki på säker höjd, sådär 1000 meter, 1500 meter. Det kommer vara mörkt. Vi startar 06.30. Kommer vi sitta i flygplanen. När vi passerar B1 så går vi ner i den dalen som är här och flyger på låg höjd för att inte ses av fiendens radar. Ja. Sen placerar vi brytpunkt 2, det är våran IP. Och då är det ju liksom Nap of the Earth-flygning som gäller. Och då kommer vi passera över Tbilisi, kommer passera över en liten höjd. Sen kommer flygplatsen ligga efter den här höjden. Kan vara bra att veta. Vi kommer ligga så att säga skyddade från fientligt luftvärn hela vägen fram tills vi poppar upp det sista liksom. Vi kommer ha motmedelskapslar, så det kan ju vara läge att ha aktiverat dem innan dess då. Och så lägger vi alla våra ägg på brytpunkt 3. Och sen så är det lite fri lek. Vi kommer ju ha 2 Sidewinder-robotar var, och förhoppningsvis kommer vi spendera dem på någonting som är värt att spendera dem på. Vi har en brytpunkt 4, det är en återsamlingsplats. Om vi kommer ifrån varandra och behöver någonstans att cirkulera på, så finns det en sjö här som är lätt att hitta. Det är också nära till eget luftvärn som har lokaliserat till Gori. Det är alltså Tbilisis luftvärn som har retirerat och finns nu här som närskydd. Och är det så att man behöver vill fortsätta jakten och behöver fler robotar, så finns det, har vi Caspi här då, som är det ena reservfältet, eller Kutaisi 2 här borta. Så här ser målområdet ut. Vi kommer att komma från detta hållet ungefär. Notera att vi kommer att se banbelysning ganska tydligt. Notera att plattan ligger en bit ifrån banan. Österut sett. Och vi har 4 olika huvudmål. Vi har terminal norra som är det här området. Terminal södra som är det här området. Plattan norra som är detta området, och plattan södra som är detta området. Alla kommer ha sin brytpunkt 3 ungefär här. Så när ni blir tilldelade mål sen, så är det upp till er att känna igen det här området och veta ungefär var ni ska placera era bomber. Så här ser flygplatsen ut. Ni kommer komma in från bakom kullen här, in här över. Och flygplanen kommer stå parkerade på den här ytan här. Och här har vi alltså terminalområde norr och här är terminalområde södra. Jag svänger väldigt lite höger, kan jag säga. Ja, jag har koll på det. Jag bara försöker att inte komma förbi. Men vi är nästan i kapp, men inte riktigt än. Ja, 52 sekunder. Nej. 2. Okej, vi är lite långsamma till nu. Jo, men om du går på fenan menar jag, så... Ja, det har du inte riktigt kommit upp i rätt fart än. Men... Nej. Ja, yeah, 2 in position. Let's go. Okej. Okay. Varför vill du inte datorn? Spinner upp. Varför... Okej, okay, jag stänger av autopiloten för den drar oss ut till vänster. Ja, det är nog lite... Kör du roterar. Men tar du fullgas tills vi kommer upp i... På steg 3 då. 3, 2, 1, steg 3. Ja, där. Jag saktar ner till steg 2 och går mot brytpunkt 2. Fenan säger att vi ligger efter, så den allsmäktiga fenan får helt enkelt... Nu har vi rätt hastighet.
i två igen. Går du mot sprutpunkt två på en gång eller hur du skippar ett andra? Ja, med en gång. Nej, jag går med sprutpunkt ett med en gång, förlåt mig. Ja. Jag vill ställa. Yes. Men jag ligger på zon två just nu, så vi försöker ta ikapp så gott vi går. Ser du klockan ett, en till ett upp? Det är ju inget problem om vi ligger sena in på brytpunkt ett. Vi har ju brytpunkt två att köra in också. Ja. Är det Cesar grön? Eller blå? Cesar blå? Det kan det nog vara. Fan, fimpade du ljuset nu? Jag tajmade ut. Uh-oh. Idag är verkligen inte vår dag. Nej, tydligt. Vad betyder det timeout? Vad betyder det när man timear ut? Är det att det... Servern har tappat kopplingen. Ja, ah, okej. Okay. Antingen gällande. Du till den eller den, eller den till dig. Okej. Okay. Okej, okay, jag har Cesar grön i sikte. Jag ska gå och formera på dem. Jag har väldigt många flygande framåt. Klockan 12. Vid horisonten. Okej, jag går ner på zon 1. Vi ligger ungefär 6 minuter efter, så... Vi kan ju inte bränna hur mycket bränsle som helst i Sverige, även om det är lockande. Ja, en till tre rapporterar. Vad ligger du på för höjd? Jag ligger på 730 meters höjd. Jag hade tänkt gå ner till 700. Det är nog Cesar blå. Ja. Skriv in igen. Jag fortsätter mot Marsson. Att gå på zon 1 verkar fungera för att ta igen tiden. Så förhoppningsvis så fungerar det för oss. Tappa lite tid här och... Jag flyger ner förbi. Double tap, jag har 5 km till brytpunkt 1, sen så misstänker jag att den här saken kommer säga åt mig att gasa järnet, bara så du vet det. Jag har 30 km till brytpunkt 1. Okej. Okay. Det kan vara så att du och jag får acceptera att vi kommer in lite separat med andra ord. Är det okej för dig eller vill du att jag saktar ner ytterligare? Nej, men vi kör. Jag blåser på tills så gott det går. Gott så. Shooter passerar... Nu får du dra på lite. Yes. Antingen för snabb eller för långsam. Ja. Men jag har dragit på, kan jag säga. Ja. Så det är bara att köra på fenan där så att den är rätt. Mission går in mot mål. Jag har 7 mil till B2, så jag tänkte lite fel gällande initiation point, men ja. Jag går upp till zon 1 i alla fall. Försöker vill ta... som zon 1, så gasar du på lite. Ja, jag ser det. Det var lågflygning från B2, eller hur? Det stämmer. Yes, men double tap, då går vi ner på maxhöjd 100 då. Har du sikte? Det kommer gå så jäkla bra en kväll som det här. Från B2 så ska ni ju flyga med taktiskt, då är det ju bombhöjd som gäller liksom. Ja, det är runt 100 för de här. Så. Nu försöker nu, pigan. Ja. Var försiktig, det är aningen mycket kullar i landskapet också. Bryter höger. Enfil 3, IP. Mål utslagna. Snyggt. En till tre. Lägger oss på 150 meter. Svänga höger är fixat. Yes. Och byter till luftdata. Jävlar vad det bombas. Snyggt. Oh, fan. Tid att öka hastighet. Till... Ja. Tackar, han ser ut att bli bättre tillfälligt. Men, det är ju bra. Okej, jag håller mig till... till höger då, på plattan. Så tar du plattan till vänster. Kvittes. Men du flyger förbi mig nu. Ja, jag tappade bort dig i svängen där. Ja, ah, kvittes. Nu är jag långsamt till mig. Så tar du och passerar förbi mig så
Ja. Det var någonting som flög i backen framför oss. Vi kom lite snett. Ja, någon kanske. Ser det ut som. Jag tror någon gick transformisk ljudfart. Oh, där är det. No joy. Slicka facklor. 4 dollar till brytpunkt. Jag måste öka farten för jag har inget sikte. Double tap. Motmedel gäller från brytpunkt 2 till 3. Några plattan. Kriteras. Och... släpper bomber. Jep. Wow, det är så laggigt. Det är extremt laggigt. Jag håller på det tror 10 FPS ungefär. Oj. Ja. Ja, jag måste avbryta. Jag måste gå till en reservbas. M3, jag bryter uppåt. Här går inte. Jag vet inte vad som... aldrig varit med om något liknande. Okej. Okay. Kanske för mycket enheter där omkring. Vi kan gå på attack nu in till 4. Vi kan ta ner de andra planen. Jag har tally på ett par mål här. Det är för mycket så vi måste ta ner dem. Precis. Ja, det här går bra. Det var en. Jag kan på riktigt inte ens se någonting. Oj, där. Wow, shit. Jag höll på att krocka med en jävel. Ja, jag ser. Två en 26 och nere. Ja. Jag har några här. Men jag kan inte. Säkert Fox 2. Jag har sett 10 km till B2. Säkert Fox 2. Jag ser jäkla mycket rök och sånt i luften min klockan 1. Slut. 5 km till B2. Fix, vi möts vid brytpunkt 4 och regroupa. Har du släppt dina sideguards? Yes, jag är färdig med dem. Kvitteras, då möts vi på brytpunkt 4. Sure, du går mot mål 3. Jag har lagt in referens till vägbasen. Double taps i 5 km från B2. KTS. Yeah. Som sagt, motmedel gäller från B2 framåt. KTS. Nu sätter vi de här jävla bombmattorna också. Jag fick in det i vägbomberna igen. Jag måste ur området bara. Ja, det är bäst att göra så. Man. Ja, då går jag in bakom shooter och double tapper, va? Jag gör likadant. Vi ser att Cesar Blå i alla fall lyckades träffa det ammunitionsförrådet vi var se här ni. Fasen. Okej, så jag ligger fel, inser nu. Bomber iväg! Ja, vi har en myggkötta här. Kvitteras. Jäkligt mycket saker som ska landa också. Kontrollera så att de inte är fienden. De är fienden, de sköt mot mig. Okej. Okay. Undan men över bara. Shooter har slagit ut sitt mål. Shooter på väg ut. Fuck. Transportflygplan klockan 12. Jag går efter honom. Söket. Pegan har släppt sina bomber. Jag går på jakt. Jag kollade runt lite och så måste ha flugit in i något berg eller någonting. Försiktigt, inte flyga in i berg. Det går bra nu. Ja. Ja. Mm. Ja, så går det när man försöker få en attraktiv stream liksom. Fox, fuck. Splash! Nu vet jag vad jag har gjort för fel. Jag går in för en gång till. Jag hade Anf. Snabb jävel! Killar du på fan mig, också. Eller? Jag är träffad!
Jag försöker att se om jag kan roderskada, men vi får se om jag kan göra det bästa av den. Nej, jag fick gjorde någon gång stängde av hela kontrollsystemet. Det funkar ju. Vision går mot Kutaisi och kommer landa och stanna. Fientlig transport flygplan klockan 12. Vi ska se om vi kan göra det här. Jag tror jag kan hitta att fienden. Det beror väldigt mycket på om de ska flyga högt. Ja. Jag har huvudvarning. Jag tappar manöverförmågan. Kan finnas fienden. Skippet baserar brytet 2 gånger. Nej, jag skjuter ut mig. Kegan, var är du? Just nu så ligger jag, det är ett gäng med transportflyg ungefär, ska man säga, syd om målområdet.